sida. Vang, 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 vang. Vad tror du? Ja, vi får se. Vem vet? Ja, vem vet? Alltså de är så tröttsamma. Ja, det är de faktiskt. Och töntar var väl helt rätt namn på förra avsnittet. Fy fan. Ja men allvarligt, hur ska ett sportevenemang, om det nu var det, Jo. kunna vara så hemligt? De har ju en upphovsrätt, vet du. Jag tror de är livrädda för att folk ska se det. Ja, så kan det också vara. Stilbilder får man tydligen upp i varje fall. Ja, jag vet inte. Jag tog ju bort det de ville att vi skulle ta bort. Ja, men de hittar lite mer. Det är så ynkligt. Och har vi inte friheten, för jag menar vi tjänar inga pengar. Nej. Till skillnad från Frans och Ståhl och Håkan Östen som varit av med sina ersättningar. För vi tar ingenting. Nej. Ingenting. Så jag förstår inte hur det liksom kan ens kallas upphovsrätt på det viset. Det är ju Nej. reklam kan man ju säga. Ja, det kan man säga. Kanske är lite antireklam. Men Ja. ja. Ja du, det brinner. Ja, det brinner. Och blåser. Det brinner och blåser och det översvämmas runt om i hela världen tydligen. Ja, det är bara att välja vart man vill åka. De vill ha vatten eller eld eller vad man kan tänkas vilja ha. Eller om man bara vill förfasa sig kan man vara hemma. Det kan man göra också. Ja. Ja. Australien, där de kommer på att nu ska vi visa ID för att komma åt internet. Jaha. Tycker de. Ja, spännande. As I mentioned it earlier, Australia has approved the license application from big pharma company PaxVax, that's PaxVax, that will allow them to intentionally release a GMO vaccine consisting of live bacteria into Queensland via chemtrails. The Office of the Gene Technology Regulator, the OGTR, says that the vaccine qualifies as a limited and controlled release under Section 50A of the Gene Technology Act of 2000. All right, of 2000. PreventDisease.com reports PaxVax is seeking approval to conduct a clinical trial of a genetically modified live bacterial vaccine against COVID. Once underway, the trial is expected to be completed within 1 year, with trial sites selected from the local governments in Queensland, South Australia, Victoria, and Western Australia. Gode tid. Ja, det säger jag verkligen. Australien, stackars krakar som bor där. Ja, fy fan. Och i Brasilien så har det kraschat ett plan. Det bara ramlar ner. Innehöll bland annat 8 läkare. Cancerläkare. Och lite fler passagerare också, men ja, man kan undra. Man kan speciellt undra om man tänker på det här gamla kraschen från, vad var det där, 2014. Ja, det är väl nästan som man inte ens behöver att undra. Nej. 100 aidsläkare var det på det planet. Som Toppforskare. Ja, Ja. Hade de lösningen kanske? kan varit så. Sluta förgifta oss. Ja. Nej, fruktansvärt. Och det är också fruktansvärt att det behövs. Ja, Bulgariska parlamentet går officiellt ut och förbjuder LGBTQ/PRSTFV-propaganda i skolan. det borde vara en självklarhet. Ja. Ja. Och sen, den här är lite skoj. Ja, eller hur man ser det. Ja. Om inte ni gör som vi säger så tråkigt att det kan bli problem med plattformen. Ja. Ja, men det är som att Elon Musk censurera Trump under ett samtal. För intervju kan man inte säga. Det var ju Nej, intervju är ju... Nej, Ja. det var ett samtal. Ja.
Åh, vad jag tycker du är duktig. Och jag tycker du är duktig också i 2 timmar och 20 minuter i princip. Jag har inte lyssnat på det. Jag lyssnar på det, men det är säkert något som man kan hitta om man är duktig Q-forskare. Men jag tyckte det var mest bara beröm till varann. Och ingenting som var nytt för mig i alla fall. Nej. Men EU tyckte tydligen att det var skit. Och det var fruktansvärt tyckte jag. Och många lyssnare har det ju varit. Ja, det har det varit tycker jag. Upp i en... De säger ju biljon på engelska. Kan det vara 1 miljard då? Ja. Över det i antalet lyssningar. Det är rätt Det är ett gäng. häftigt. Och sen har vi Iran. Det kunde de inte ta ut pengarna. För någon har hackat och sagt att iranska regeringen använder pengarna för terrorism och krig. Ja, jag tycker det är lite roligt. Du får inte ta ut några pengar. Nej. För din regering har använt dina pengar för terrorismen och kriget. Det är ju jätteroligt. Ja. Apropå Iran Ja. Miss Iran 2023. Jag var tvungen att spara en bild för att jag tror ju inte på det här. Att man blir halshuggen i Iran om man inte har en burka på sig. Jag tror att det där är ren och skär bullshit. Ja, Ja, jag tror att disinformation tror jag vi är det är. lurade på så många ändar Ja. så vi är nog lurade i den änden Ja. också. Och här är en som luras. Han var en han ända fram till 2018, men det gick inget bra. Nej, Så då vart han en hon, ja. för då går det bättre. Ja, men det jag tycker är så fantastiskt med det är att de faktiskt säger det. För det brukar de ju inte göra. Jag vet inte. Eller hur man ska se det. Jag Men en vet synskadad italiensk man som nu får, säger att han kan tävla mot kvinnorna Men i Paralympic. Ja, men varför är det inga kvinnor som tävlar som män? De har väl ingen lust. Ja, jag vet inte. Kan det bero på att man har vissa fördelar som omopererad man, muskulärt sett? Gissar på det. Jag tror inte säkert att de ens opererade. Nej, det kan men det stod ju kanske. att han hade påbörjat någon könskorrigering. Du kan väl inte korrigera då- med mindre än att du använder en kniv? Jo, det beror på vad du sätter in. Om du sätter in bröst. Det behöver inte betyda att du tar bort Du har något. rätt, det har du rätt i. Ja. Den tänkte jag inte ens Nej. på. Fy fan. Nej, men alltså inrätta en tredje gren, vi som inte vet vilka vi är. Mount Etna då? Ja, Vet den vad den är? ja. Rökringskonstruktör. Ja, har den varit här i varje fall ett tag. Det tränade jag länge på den tiden jag rökte. Men sen fick den nog av det. Så då sprutar den istället. Det är nog inte skoj att bo på Sicilien. Nej, de har börjat utrymma därifrån. Massor med aska och grejer. Ja, det var ett rejält utbrott. Ja, Ja. de kan ju skicka lite fåglar och spionera på och se Ja, men vad visst är den lite frän alltså. Kinesisk fågeldrönare. Ja, men alltså man skulle ju gå på det om man inte... Om man Liksom. inte såg den på nära håll. Nej, och inte titta så noga. Nej. Ja, det kan vara väl också någonting som de försökte få oss att gå på. Den här kabeln mellan Finland och Estland. Som de då gick ut och sa här i höstas att det var Ryssland. Putte. Det var Putte igen som hade kapat den där. Men nu kommer Kina och säger att nej, när vi gjorde det här, det var en misstag. Ups, det var inte alls meningen. Ja. Sen har vi vänner. Matthew Perry. Nu börjar det att rassla till i fängelsegallrarna. Ja, Konstigt. ja. Hade vi väl aldrig kunnat förutspå. Nej, absolut inte. Läkare och flera knarklangare med fnuttare kring flera, jag vet inte. Menar de då att läkarna är knarklangare? Jag vet inte hur de tänker riktigt. Inte rätt att veta. Nej. Ja, så hittade jag Mel Gibsons pappa. Och då säger att äpplet faller lite långt från trädet. Nej, det verkar som att han skulle vara en ganska medveten man. Veteran. Och så var han en riksmästare, men det var alltså Jeopardy. Han tjänar jättemycket pengar på Jeopardy. Jaha. Ja, han var liksom tydligen väldigt allmänbildad då. Som man gissar på att det var.
Och han kritiserade katolska kyrkan. Och sen så var han jättekontroversiell. För han var så lite kontroversiell att han hade lite andra tankar om andra världskriget. Ja, han undrar lite grann vad som egentligen hur många som försvann. Ja. Antisemit alltså? Ja. Ja, självklart. Ja, där ser man. Ja. Sen kan vi åka på semester till Nordkorea. De öppnar för turister igen. 5 år de har haft stängt. De är lite covid-skräck där tydligen, eller hur det var. Eller vad det var. Man vet ingenting. Nej. Jag har inte sagt att det skulle vara intressant att åka till Nordkorea. Ja, kanske det. На мой взгляд, у них утрачен ген независимости, суверенитета и национального интереса. Их чем больше лупят по носу или по темечку, тем ниже они сгибаются и шире улыбаются. Oj, det var inga höga poäng. Nej, det var det verkligen inte för européerna. Förlorat självständigheten och sitt för varje oberoende. smäll vi får så flinar vi bredare och böjer oss och djupare. tackar och tar emot. En till här som har tappat någonting. Han tappar tålamodet, Putin. Ja, det kan man. Nu är det nog, säger han. Nu har ni hållit på och retat mig tillräckligt länge, så nu är det dags. Ja. Jag kommer att slå er på käften. Ja, han tycker att Kiev med sina NATO-mästare, och det har han väl rätt i. Ja. Fast jag vet inte. Ja. Det är bedrövligt det de håller på med. Det här är ännu värre. För det här är mot barnen. Ja, eller inte bara det är mot alla. Ja, fast jag tror att om du frågar min man om han är gravid så tror jag att han klarar av att säga att du är dum i huvudet. Men en 14-årig pojk... Ja, till och med 12. Till och med 12. Men en 14-årig pojk tror jag nog kanske inte har riktigt den. Det är alltså sjukvården i England som nu har bestämt att de ska fråga alla som kommer in och ska göra en röntgen om de är gravida. Man kanske tycker att de på ett lasarett borde ha så mycket utbildning att de kan särskilja på män och kvinnor. Ja, det kan man tycka. Ja, jag blir arg. Sånt här blir jag arg på. Ja, då får vi se vad Niger, de har tröttnat på Ukraina. De vill inte ha några diplomatiska relationer med Ukraina längre. Nej. Det låter väl vettigt. För Ukraina, där är det bara korruption hela tiden. Den ena åker dit efter den andra. Jag vet inte, finns det några kvar som inte åkt dit snart? Ja, det är väl bara Zelensky själv. Ja. Ja, frakta pengar i bilar och jag vet inte, både det ena och det andra. Och sen så försöker de slå ut kärnkraftverket i Zaporizjzja. Och det tycker jag är dumt. Ja, Att säga så, det låter jättetöntigt. lite korkat där när man bor korkat. nära. Ja. Och det lär de väl göra där i Ukraina. De bor väl nära. Ja, det finns ingen konsekvenstänk överhuvudtaget. Bedrövligt. Ja. Ja. Jag hoppas det är ett skådespel alltihop. Ja, jag vill det. Ja. Och den här skådespelaren vet jag inte. Ändra nacka eller så gör han ett bra jobb. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Nu ska de skicka lite tjänstemän i varje fall på plats i Ukraina. Nej, va? Ska svenska mammors barn ut och kriga Nej, i inte Ukraina? riktigt än. Det är bara några tjänstemän, förstår du. Det är bara början. Så kommer det lite sådana och så kommer det lite sådana och så kommer det lite sådana. Sen och ska tant Astas barnbarn ut och kriga Absolut. i Ukraina. Men det är det som de kallar för att säga slippery slope. Jag vet inte om man översätter det. Ja, det glider in från vänster. Ja, typ. Nej. Det är bara början. Ja, det är bara början. Snart måste väl svensken se att vi ska inte ut och kriga för att Kamala och Joe och polarna, eller Deep State kanske man ska säga egentligen, vill ha kontroll på råvarumarknaden. President Joe Biden. Ja, han tycker att de har tvingat bort honom. Man blev borttvingad Nej. från presidentracet. Vad dumma de. Ja, de är jättedumma mot honom. Men är han så medveten så han kan säga alla de där orden? Men det vet jag inte. Det var jag som sa det. Ja. In 1982, cocaine trafficker Barry Seal set up one of the largest drug smuggling operations in the United States in Mena, Arkansas, under the approving eye of Governor Bill Clinton. Barry Seal was a drug smuggler, and he tried to set it up in his home state of Louisiana.
but they wouldn't let him. He had to come to a state that had a sleazy governor hooked on cocaine. There were $100 million a month in cocaine coming in and out of Mena, Arkansas. They had a problem. They were doing so much money in cocaine, $100 million. You create a problem in a little state like Arkansas. How do you clean $100 million a month? For about 2 months, I watched accounts accumulate money. At the end of the month, they zero balanced. They're laundering drug money. In addition to the operations at Mena, small clearings in other parts of the state were used as drop points for money and cocaine. They had special cargo doors installed on the side without FAA permission, so that these doors could be opened in flight. They'd pull in, slide back, and the cocaine could be dropped out of the side in flight. I snuck around, crawled through the bushes, thinking that I'd really have to hide to see them unloading the dope. Didn't have to. You could walk right up to the airport and they'd unload it right in front of you. They didn't care. Clinton had integrated a number of corrupt cops, judges, and politicians into high-level positions to ensure the continued success of the drug smuggling, money laundering operations. For 15 years, I did not encounter anything like the corruption which I encountered after the Mena investigation. And all of this drug running, all of the trafficking of drugs, sending them all over the nation, came out of Little Mena, Arkansas. Right under the nose of little Governor Billy Clinton. Bill Clinton controlled the legal system. He controlled the judges. He controlled the attorneys. He controlled the banks. It's just a small state, a one-party state. What tends to happen in small states like that, I think, is the longer the person remains governor, that I think the greater the abuses are. Ja, så allt det där precis som du sa, det visste de. Ja, och ändå blev han president. Tack vare det blev han president. Så kan man också se att. Ja, och nu så förstår du så har de varit in och sudda lite på Wikipedia. Jaså? Ja, så nu kan man inte hitta några kopplingar mellan Epstein och Bill Clinton längre där tydligen. Nej. Och då tänker jag så här. När jag går in och gör en ändring på Wikipedia, vilket jag aldrig har gjort, så lämnar man massor med spår. Du måste logga in, du måste skriva vem du är och så gör du din ändring. Ja. Så, jag törs inte säga om han hade tittat på det, för jag kommer inte ihåg vad exakt han sa i den här filmen. Men jag tror inte att han har fel. Nej. Det jag menar är bara att kan man inte se vem det är som har gjort de där ändringarna, då vet man vem som har gjort de där ändringarna. Ja. Av en gammal goding. Trumps och hans Coffee Face som har funnits väldigt mycket olika varianter på vad det stod för. Nu har det kommit en ny grej och den här tror jag faktiskt kan stämma. Att det är ett gammalt bibeluttryck från Book of Enoch. We will rise and you will fall. Vi kommer att stiga och ni kommer att falla. Ja. Kan det vara så? Ja, det tycker jag. Det låter bra om de kan falla nu. Men Demokraterna har ju sin convention här nu här, så det kanske faller alla. Det skulle hända saker då enligt astrologin i varje fall. Ja, det ska vara en tidslucka här runt den 19, jag tror var bort till den 22-23, de här som är initierade och kan och vet. Nu brukar ju aldrig de här datumerna stämma, men Trump och hans mordförsök lyckades de plocka in i ett sånt här fönster. Ja. Faktiskt. Så, ja. Den som lever får se. Den som lever får se, ja. Har James O'Keefe var i farten lite grann och så kommer på att Disney finansierar könsmanipulerande behandlingar. Jaha, vad ja, för fint. sina anställdas barn. Ja, men gud vad vidriga är de inte. Apropå vidriga så kan vi titta på en liten Disney-film också. Peter Pan is terrifying. Peter Pan abducts children solely for his entertainment. He has to continuously restock the children because they age. They never tell you what happened to the other children. Where did they go? He knows what he does is wrong, so he comes in the middle of the night when the adults are asleep. Captain Hook is the only person attempting to stop Peter Pan and his malicious acts. He never goes after the kids. He only tries to attack Peter. There is no money to gain in stopping Peter, so the only reason remaining is that he is trying to save the children and future victims. Peter Pan is the one who cut off Hook's hand and fed it to a crocodile. He mentally torments Hook by threatening to push him back into the water, where the crocodile waits to finish what he started. Peter Pan takes great pleasure in this ritual of torment and can be seen laughing as he threatens Hook. This clearly shows that Peter Pan is a sociopath lacking any form of empathy.
Peter Pan has no care in the world for the trauma caused to the parents of the missing children. In fact, he takes great joy in making them disappear from the lives of those who care for them. Peter Pan is the villain of the story, but you can only see it if you ignore what he says and focus only on what he does. Ja, vad ska man säga? Ge mig fan på att Tingeling är en man. Ja, det skulle inte förvåna mig. Elon är lite förtvivlad. Ja, det skulle jag också vara. Fast det är ett parodikonto i och för sig, men skitsamma. Nej, men det är humor, det är det viktigaste. Vad ska jag göra? Hillary Clinton följer mig. Det vill man inte. Panik. Ja, du. Så de blev av med personnumren i... Jag är inte fast, jag förstår inte väckarklocka med 5 larm. Jag förstår inte liknelsen, men... Nej. Men det amerikanska personnummer i varje fall som något ondskefullt gäng hackare. Ja, finns det goda hackare? Ja, jo, det gör det nog faktiskt. Det gör det, absolut. Man sitter de där med såna här svarta Björnligan-masker på sig. Så hackar de. Och rånet på nätet som ägde rum för 4 månader sedan. Och nu är de ute och larmar då. Ja. Jäklar anådar de är snabba. Ja, ja. Ja, nu har vi AIPAC. Den här inga... Ja. Pro-israelisk rörelse på något vis. Ja. Jag kommer inte ihåg riktigt. Nej. De är i varje fall väldigt stolta för alla som de säger är bra. Och de säger att de är bra, de som stöder Israel förstås. Och de får platser då. I senaten och sådana här saker. Men det är inte bara där att de får platser, de som stöder Israel. Nej. As they're bragging about all the victories they had in American elections, here's a list of all the very important positions of power that are non-elected, starting with Merrick Garland of the FBI, David Cohen, who runs the CIA, Avril Haines, who is the Director of National Intelligence. And that's the key positions of power in our intelligence spy network. Secretary of State, Anthony Blinken, who actually has a dual citizenship with Israel. Janet Yellen, who is Secretary of Treasury and is in charge of our whole entire economy. She used to be in charge of the Federal Reserve, too. She used to be in charge of all our banks. Department of Homeland Security, Alejandro Mayorkas. So ironically, they're in charge of our borders. White House Chief of Staff, Ron Klein. Not a single piece of paperwork hits the president's desk without that man being able to have access to it. So it's not that they just have victories in all of our elections, but they also hold the most key important positions of power in our entire government. So an Israeli intelligence guy forms this company and says, we're going to take care of American hospitals, dams, water infrastructure. Dams come later, but it was first health infrastructure. And they partnered with CISA, that's supposed to protect critical structure, including election infrastructure, but also things like water systems, the power grid, all sorts of things like that, as well as hospitals. And beyond that, it's not just hospitals anymore. As you mentioned, it's expand to dams, it's expand to water systems, and also nuclear reactors in the United States. So you have a foreign intelligence-founded nonprofit being offered access to all of these critical systems in the United States. How is this being allowed? I mean, we know the deep connections between Israel and the United States. So this goes deeper than that. Harris-kampanjen ertappad med att redigera nyhetsrubriker. Ja, men det tycker jag är innovativt. Ja. Man kan alltid hitta på, om man inget annat så kan man hitta på. Det här är ganska bedrövligt. Och lite tråkigt kommer det nog att bli för Google och company som har hjälpt till med det här. Jag fick ifrån en tittare, tack så mycket Johanna, om man sätter in Kamala på finska sidan i Translate, vad man får på svenska då. Ja, jag kan hålla med, för Kamala är lika med fruktansvärd. Ja. Vi tittar på något mer som är fruktansvärt. Y'all voting for Kamala Harris? I don't want to lose my rights. Like, I'm a trans man and I'm gay and I have been pregnant and I've had an abortion before and I don't want to lose that. I'm afraid of not being able to be myself anymore because from what I've heard, Trump's America doesn't want me to look like this. So that's why I'm here today and that's why I'm voting blue. What about you? I've also been pregnant and had an abortion before. I was a minor and it would have been dangerous for me to properly, like, it would have been dangerous for me to carry a baby with, like, personal reasons and everything. I also, like, I'm very, you know, alternative, and I feel like if Trump were to win, I wouldn't be able to
like express myself through my looks and everything, and wouldn't be able to have the piercings or the dyed hair or the tattoos that I want. You know, I would be able to be myself. And my dad's very pro-Trump, and I'm just very Pro-Kamala. pro-Kamala. Yeah, I don't, you know, it's Does just, that cause a divide at all? yeah, it definitely does. He thinks that Kamala's going to ruin the country, but I think that Trump would do worse, like a lot. Like, Kamala is going to be good for the country. Kamala kommer att vara bra för landet, säger hon. Lyssna på pappa, säger vi. Ja, det säger jag verkligen. Och så man kan tjäna pengar också på Kamala. Ja, men jag måste bara få kommentera en sak till. Den där som var till höger på filmen där. Ja. Han var ju en han som hade gjort abort. Ja. Varför blir man med barn om man är en han när man ändå vill göra abort? Det kan man undra. Dålig planering. Ja, fruktansvärt. Förlåt, jag avbröt dig. Vad Ja, sa det du? är lugnt. Men man kan tjäna pengar på Kamala om man vill det. Jaha. Om man har lust att prata in en lite reklamsnutt om henne så tjänar man pengar. Vad är det? $150? Om man gör 3 poster. Men. Ja. Man kan få tjäna jättemycket om man har liksom både Facebook och Twitter eller X och ja, Instagram och vad fan allting heter, TikTok och allt vad det heter. Om man gör så kan man tjäna jättemycket pengar. Ska vi slå till? Vi tjänar ju inga pengar på någonting annat. Nej, jag tror inte hon vill höra vad vi har att säga om henne. Jag tror vi kanske måste prata engelska också. Hej då. Ja, då kör det ihop sig. Ja. We're not going back. We're not going back. Just like a tree that's planted by the water. We're not going back. Man får $150 för 3 inlägg. Vad får man inte då om man sjunger? Fast vi bara undrar. Åh, kära. Ja, där har vi en liten Elon som har delat en grej. Det är 2 olika konstnärer, eller är det samma konstnär? Jag kan tänka mig att det är samma konstnär. Åtminstone samma inställning till livet. Ja. Ja. Och det var också en till som har inställning till livet. Ja, gode tid. Magda ska åka till USA och inspireras av Harris. Av Kamala Harris. Hon är en mycket imponerande person. Alltså när jag hör henne prata, det är bara ordbajsning. Ja. Det finns inget sammanhang överhuvudtaget. Det är bara ordbajsning och ingenting annat. Människan är ju tom i ögonen. Ja. Det är ju bara, tänk de såg och böla där i riksdagen och det var så hemskt. Ja, du pratar ju om Kamala, det är också Alltså ordbajsning. Det är också ordbajsning. Ja, men den bara låter ju och så gnäggar det bort emellan, sa jag som skrattar. Men det kom den här i veckan. Och jag vet inte. Kamal Aroush. Ja, det har väl varit en hel del snack om att hon har en bror som hon egentligen är eller någonting sånt där. Ja, vem vet? Nej, vem vet? Och vad spelar det för roll bland alla de andra? Ja. This yet. I'm going to get myself Okay, over, good. over this sign. Han som gav tampongen ett ansikte. Ja, det var ju faktiskt någon figur där. Ja, ett cigarettfimp kanske. Jag vet inte. Jag tycker det är mycket men sjuka människor. Som ni såg det där som stod. Det var alltså Minnesota, där han är guvernör, Tim. Och det var en reklamfilm för turism i Minnesota. Vart man inte vill åka. Ja. Ungefär. Ja, kära någon. Sen har Tim Tampong lagt ut en hundbild. Ja, det är väl jättekonstigt. Varför gör han det? Det kan man undra. Ja, de kallar det för dogcoms. Och det ska då alltså tyda på att någon ska dö. Och den här hunden äter glass. Och vad betyder det? Att det isar i tänderna? Ja, eller vi har ju en resident som är väldigt förtjust i glass. Jaså? Ja, och nu får jag kolla vad de heter. Foresight, nej det heter de inte. Future Forecast. Ja, Future Forecast. Ja.
Det blir jättebra. Jag trodde han var mest intresserad av barn. Jag visste inte att glass var hans stora intresse. Ja, det ska vara vanilla chocolate chip. Oh shit, vad du har koll. Ja. Ifall det kommer oväntat besök. Ja. Nej, nu lyssnar vi på dem som har tittat in i framtiden. Medical emergency Joe we could see Joe being rushed to a hospital. And I wondered about a stroke. And I did this on the 25th, and when they were saying like a day or two ago, like Joe's missing, where's Joe? Nobody's seen Joe. I had this in another one with this kind of strategic induced stroke as a kind of weapon of self-destruction, you know. We'll see about that. Jill Biden's scandal. This is another one that I think might align with something that you just revealed, Edward. So Jill Biden's scandal, trouble looming. She loses some protections she had relied on, becomes uncertain of future. Joe is not in the picture, and I wondered if he's gone. Medical emergency Joe, we could see Joe. David Bowie. Han säger att Google är Illuminati. Ja, det var det sista han postade online. Ja, det är konstigt. Sen var han död. Ja. Nej, men han var väl sjuk länge. Ja, det var det. Lite märkligt. Ja, Trump säger att Google försöker fixa valet. Ja, det var väl inte första gången tänkte jag säga. Det vet vi ju inte, men det kan man väl undra. Det som är lite spännande är att det fanns en musiktidning på 90-talet som hette Q. En engelsk musiktidning. Ja, det är lite fränt. Ja. Ja, men när vi pratar musik, du vet när de hade gjort den här intervjun, Elon och Trump, de var så jävla nöjda eftersom de la faktiskt ut en liten film. Ja. Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, women walk, being kicked around since I was born. Never tolerate, I don't hate, and you may look the other way, but we can try to understand, and do your time to make no man. Whether you're a brother away, you're a nothing, staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking, and you're staying alive, staying alive. Jag tycker han är smidig för sin ålder, Trump. Absolut. Ja. Det går inte att komma ifrån, för det kan inte vara disinformation. Nej. Det kan det inte vara. Och inte AI heller. Nej. CIA har en sån där analytiker där har kommit fram till att de har fuskat. Va? Ja. Nej. Jo, de I vad då? I valkampen. I rösträkning? I valkampen. Nämen. Ja. Inte förvånad direkt. Och sen så kom CNN, de säger att ja, men jag kan inte prata för jag blir så full i skratt. De säger att de här som är pro-Trump har varit engagerade i lögner, election lies, säger Smartmatics. Och sen säger Smartmatics, nej det är de inte de som säger, men de blir åtalade för att tagit mutor. Aj. Ja, och det var inte långt emellan. Det var mellan januari och augusti här nu då som Hoppsan. Det vände fort. Det vände fort, ja. Men det är en snubbe som kallar sig för Keel Foxton som säger att det är dags att komma ut nu och berätta. Jag arbetar för Wayne County. Jag kastar ut varenda Trump-röst som jag hittar. 10,000-tals av dem. Och så gjorde även alla mina medarbetare och jag ångrar ingenting. Nej, och han har en liten fan också som säger att han gjorde Mission en stor tjänst. Nej men, vad gulligt av en att heja. Eller honom. Nej men såg ut som en henne. Ja. Ja du. Ja, och så säger de på politiker där att de har hittat något fel på rösträkningsmaskinerna. Ja, de bästa hackarna de har hittat sårbarheter i röstmaskinerna. Men det finns inte tid att fixa. Nej. Vad tokigt. Så tokigt det kan bli. Och i Israel är de jättebra på att fixa valfusk. Är de? Ja. Vi kikar. This is Tal Hanan, the mastermind behind Team Jorge, a covert unit that specializes in hacking and disinformation. For 2 decades, Hanan's real identity has remained secret. He operates in the shadows using an alias, Jorge. Now, a joint investigation by The Guardian and Forbidden Stories can reveal who he is,
where he's worked, and how he manipulates elections for money. So the disinformation industry is a relatively new phenomenon which effectively distorts reality and spreads online propaganda. It is usually done by states themselves or by mercenaries for hire who work for private clients or for governments themselves. Almost always this is done covertly. Ja du, riggade val. Ja, riggad hälsovård. Ja, alltså ohälsovård. Ja, men för fasen vad de har ljugit. Vad de har ljugit. Hela vägen överallt. Och det här med kolesterolet, det är en av de värsta grejerna överhuvudtaget tycker jag. Vi ska käka statiner. Och vi ska käka statiner för det är så farligt. Och så får vi Alzheimers istället. Ja, jag vet en bekant till mig äter statiner i förebyggande syfte för att hon inte ska bli sjuk. Ja men vad bra. Ja. Det är ordning på henne. Nej. Skärp er liksom. När ska folk förstå? Alzheimer är ju en ganska ny. Den fanns inte för över 40 år sedan. Nej. Och nu är det den 4:e dödsorsaken i USA. På de som är 65 och äldre. Ja, det är väl men nu, samma i Sverige. nu börjar de bli yngre för nu har de iväg och tagit sprutan, så du. Ja. Och då slår det ut lite tidigare. Okej. Nej, jag tycker det är bedrövligt. Ja, det är det faktiskt. Rent bedrövligt. Och sen har vi autism. Det är kopplat till sådana här så kallat fina fleromättade fetter som man fick lära sig att det var det man skulle äta. Och man skulle undvika mättat fett, för då fick man ju för högt kolesterol om man åt mättat fett. Fast när man börjar googla på kolesterol så är det ingen jävel som vet vad det ska vara för att det ska vara bra. Nej. Det märkte jag när de började tala om för min man att han hade för högt kolesterol. Det var ingen som visste någonting. Nej. Det gick att googla mer och det här var ju liksom 2005. Ja. Nej. Så de där fleromättade fetterna i varje fall, det är de som det är fröoljor helt enkelt. Men det är ju en sak med oljorna då. Och äter de bara som de är fröna, det är en helt annan sak. Ja, då är de ju liksom orörda. Ja. Ja, intressant. So today I went to Good Living Greens in Arizona and I found seeded watermelons. And what's the big deal with seeds? Well, seeds are actually very beneficial. They contain something called B17. Let me show you. The story of B17, the world without this illness. B17, the seeds, are the counter to this. And it's interesting because when you think about watermelons, most people spit out the seeds. And all of the seedless foods, see the connection between B17? Now, what are other forms of B17? You got apricot seeds, which is interesting. They'll tell you to stay away from these because they say that they'll poison you with cyanide and whatever else. Meanwhile, this industry is poisoning people and harming and killing people every single day. But allegedly, the apricot seeds and the watermelon seeds and the apple seeds and the cherry seeds are the danger. Think about it. Ja, det kan man säga. Färre barn föds där. Förändring i antalet födda 22 till 23. När börjar de bespruta? 21 var det väl. Och sen är det väl en viss tidsfördröjning. Lite olika minskningar i olika länder. Sverige här som ligger på, vad blir det? 4,7 med ett vindögn när jag läser. Ja, det stämmer. Ja. Polen 10,5. Oj. Ja. Men det finns ju faktiskt så att det finns länder som inte påverkas eller som påverkas åt andra hållet tydligen. Va? Ja. Israel. Va? Jo. Kan det ha något med de politiska judarna att göra? Kan ha att göra med det. Kanske ha att göra med... Och nu sticker jag ut hakan. Nu tänker jag göra det. Varenda läkemedelsbolags chef är politisk jude. Politisk jude. Ja, det är så äckligt. Stämmer det du gissar här? Jag gissar nej, inte. men att du gissar sammanhanget, sambandet. Så åker vi ut från Jotun. Ja, och det skäller vi på. Ja. Nej, det här är bedrövligt. Så om det nu är så att ni är ute och pökar runt med apor så är det bra att ha Ivermectin hemma. Ja. Fall ni får monkeypox. Ja. För det är nästa giv. Ja. Jag la det här receptet på vår telegramkanal ifall vi behöver den. Så malört ska ni ut och plocka. Så sagt.
Och tinktur det gör man genom att stoppa bladen i till exempel Absolut vodka. En stark, rent sprit på något sätt. Och så får det stå där i 6 veckor och suga i sig. Och sen har ni en tinktur. Och innan dess så får ni hålla er hemma. Ja, ni får inte ut och ha umgänge med apor i alla fall. De kör på repris verkligen, WHO. Ja, det funderar på. Ja, men vart tog fågelinfluensa vägen? Vart tog svinpesten vägen? Det bara puff. Var det ingen som nappar på det? Men nu ska vi nappa på monkeypox tydligen. Men alltså det är så barnsligt. Och det har ju haft uppe det förut. Det här med de här avkoporna. Och då gick det åt skogen för dem på grund av CDCs chefs uttalande. We do have seen now 2 cases that have occurred in children. Both of those children are traced back to individuals who come from the men who have sex with men community, the gay men community. And so when we have seen those cases in children, they have generally been what I call adjacent to the community most at risk. Det här är innehållsförteckningen på AstraZenecas besprutning. Bland annat schimpansi adenovirus. Fråga mig inte vad det är. Jag försökte googla på det och försöka komma fram till. Det sa mig inte så mycket. Jag är inte så medicinsk kunnig jag kunde uttyda. Men det man kan undra är ju handen där de har hittat i Sverige som hade både det ena, det tredje, det fjärde, det femte och monkeypox. Han hade covid, han hade hiv och han hade monkeypox. Ja. Efter semester i Spanien. Han kanske hade fått besprutning av AstraZenecas då? Kan ha varit. Eller så var det som i Kanada, för där hade de fått in lite människor som har krockat, en bruten arm här och en trasig näsa där, och på den här akutmottagningen det var 100% som hade covid. Jaha. De fick isolera dem. Jaha. Det gick ju inte, och så ner med personal från andra avdelningen och begränsa och stänga av. Och då var det en sköterska som sa, det här är ju jättekonstigt. Så hon tog och testade sig och sina polare som jobbade. Och de var sjuka allihop. Och då sa de, det här är ju jättekonstigt. Så då tog de och testade en sticka som inte hade varit testad. Var det här nyss nu? Ja, i veckan som gick. Och minsann var väl trästickan med tuss på också sjuk. Ja, men det är bara att ge den en... Sjukhusledningen fick backa på alltihopa. Otroligt. Så jag undrar också vad de har testat den här monkeypox i människan med. Ja. Är det PCR-test tror du? Vi utgår ifrån det. Ja, han kanske inte alls hade monkeypox. Det kommer lite mer om monkeypox. So the truth about the monkeypox jab. I saw another medical doctor on here say that he researched the jab ingredients in the monkeypox jab, and it contains ciprofloxacin. Ciprofloxacin is a known antibiotic who's put many of my patients in wheelchairs because it does something called floxing them. What being floxed means is that it destroys your mitochondria, your energy makers in every single cell but red blood cells that make ATP or adenosine triphosphate that run every single biochemical reaction in your body and give you all the energy and brain power you need. This antibiotic destroys mitochondria, absolutely causes brain fog, weakness, neuropathy for patients, and is a very dangerous antibiotic when you get down to the nitty-gritty of it. This is being injected into your body where you bypass the gut barrier. Ciprofloxacin also contains fluoride. Now, it's not good to inject that in anyone. So let's be real here. Think about the risk and benefits before you decide what you're going to do. Love you guys from Dr. Jess. Då var det dags igen. Ja. 2.0. Verkligen. Nu ska vi i Nya Zeeland, så där ska de tvinga på folk vacciner. De ska binda fast dem. Nya Zeeland gick ju inte med i WHO. Nej. Men ändå ska de göra så här ändå. Och de kanske inte tyckte att WHOs direktiv var tillräckligt hårda. Så var det då antagligen. Ja. De har någon annan kontakt där de får bättre betalt. Kanske det. Kan vara så. Ja. Och så kommer vi till NATO då. Och där kör de lite skrämselpropaganda. NATO också. Och där är några punkter som de ska utgå ifrån och såna här saker. Vet du vad? Vi skiter i det. Vi lyssnar på de här som kan spå i framtiden istället. Eller som kan se vad som har hänt. Future Forecasting. De fick uppdraget. De vet ju inte förrän efteråt vad det var. Men uppdraget var Pfizer. This is determined not by markets, but by committee. Regulatory agency officials look the other way. The strong sense of manipulation is all around. So they're sitting around and they're saying, let's push it. Being steered into a certain direction, kind of like herding sheep, the act of the shepherd dog or the wolf
corralling the sheep. My sense is that there's going to be a trade skip or a halt. It felt not quite right, like they were doing something dodgy, and it felt like it was a global operation on many levels, many multi-layered, large-scale manipulation. I closed my eyes and I saw what looked like cells, but these little black things were moving in and like attacking the cells. It was like government and business was blended. Dirty deals, not in the best interest of us. And I got this visual of a black cloud and like it felt like cancer spreading. Alltså på riktigt, om du är ute och går och ser en sengångare, spring för fan. Spring, för de är sena när de går. Ja, och sengångarvirus, sengångarfeber, alltså, ja. Kom inte på något bättre. Ja, det är helt sanslöst. It's nicotine. That's why Walls raised the taxes on nicotine pouches. There's no evidence, by the way, that nicotine is a carcinogen. It's not. It's all a lie. And what they hate about nicotine is it raises testosterone levels. They even suppress that fact. That's a fact on Google. Google nicotine and testosterone and see how many results it takes you to get to the core truth, which is yes, nicotine use raises testosterone levels. Man, it is way, way down. And that's not an accident. They're afraid of testosterone. 100%. That's like completely right. Och så hade vi det där med den C-sjukan igen. Ja. Och det var mycket sån där ingen missinformation om den. Ja. Och så har vi den här damen här, Susanne Wojcicki. Hon har tagit bort mer än 1 miljon filmer för missinformation. Ja, och nu är inte hon mer, för hon fick lungcancer för 2 år sedan och nu är inte hon mer. Och hon kavlar säkert upp. Det gjorde hon säkerligen. Och det gjorde den här damen också, som jag inte vet vad hon heter. Men hon är i varje fall en sån där YouTuber. Såna där som du och jag, fast bara ibland, utan när vi är blockerade. Men hon var inte som oss. Nej. För hon sa att man skulle ta sticket. Jaha du. Ja. Stick och brinn. Stick och brinn, ja. Och det var det hon gjorde. Alltså jag vet att det här låter jättehemskt. Men jag önskar inte död på folk. Det gör jag inte. Men om någon ska... Om någon måste gå bort på grund av sprutan så kan det ju vara de som har lobbat för att man inte ska få prata sant. Ja. Det håller jag med om. Faktiskt. Sen har vi mycket ögonproblem. Ja. Jag vet inte vem det var som pratade med mig om, var iväg och tagit, ja du vet, kolla trycket i ögonen och optiken då. Och den sa, du är inte vaccinerad för du har inga proppar i dina ögon. Och då kan man ju börja undra vad katarakt och alla andra grejer som har makalöst ökat. Japp. Ja. Mycket underligt. Man kan undra. Vi undrar. So you'll be reading it, so it's not coming from my mouth. I'm not making it up. But the University of Nebraska just got done with their one of their studies that the way to save the world on carbon is raise more cows. Okay. And that's because cows are carbon negative. Okay. They produce more oxygen than they put off methane and carbon. It means to eat more cheeseburgers or steaks, right? Beef. To save the world. To save the world, right. There you go. Thank you. Men alltså stopp. Vad sa han? Koldioxidnegativa kor. Pruttfria kor? Ja. Nej, vad fan. Har de kommit på att kossorna är bra plötsligt? Ja, de är jättebra. Och vad förvånad jag blir. Ja. Fast det finns ju de som inte har fattat då, får man ju lov att säga. Bill Gates har inte fattat det. Han tycker att vi ska äta lab-grown meat fortfarande. Han tjänar väl mer pengar på den? Förmodligen. Han hade väl inte tillräckligt med pengar? Nej. Du kan trycka egna Bill. Ja. Det här tycker jag är så dumt och intressant. De säger då att om man är fattig så kan man sälja de här utsläppsrätterna till andra då, så får man pengar. Det är de som är rika. Men jag förstår inte det här. Jag får inte ihop det här. För jag menar, om det är så att det är så himla farligt med koldioxid. Då spelar väl inte ekonomin någon roll? Nej, och jag menar om jag säljer, då kommer det bli lika stort utsläpp i varje fall. Om du som är rik köper det av mig. Men det kanske är bättre utsläpp om man är rik och åker runt. Jag tänkte inte på det. Nej, så tror jag det är, så du. Nej. Ska vi lyssna på vad de säger i Sverige om vindkraft då? Ja, den är väl bra. Jag är maktlös. Inga myndigheter hjälper mig.
Jag vill inte bo kvar, men har inte råd att flytta. Jag fick ett brev från ärkebiskopen att vi måste göra uppoffringar för den gröna omställningen. Stiftet hyr ut sin mark till vindkraften och den ligger precis intill oss. Man får akta sig för iskast på vintern. Tunga, halvmeterlånga isflak kastas ibland flera 100 meter från rotorbladen. Marken under några av verken är svart av olja. Man kan se hur oljan rinner längs rotorbladen. Man hittar plast på vingarna överallt. Kreaturen är oroliga. Det finns inga årar eller tjädrar kvar. Andra djur har också försvunnit sedan vindkraftverken byggdes. När jag går ut i ladugården och det låter som ett jetplan och liksom dunkar i hela bröstet, då känns det som att jag ska ta livet av mig. Infraljuden ger mig en känsla av att vara med i en skräckfilm. En konstant ton har tillkommit det sista året. Jag tror att växellådan gått sönder i ett verk. Det låter som ett stort passagerarflygplan som flyger förbi om och om igen. Oljudet blir värre med åren. Man kan se att rotorbladen är slitna. Jag har 48 decibel i trädgården. När det är låga moln synkar ljudet med blixtljusen och det blir som ett jättedisco i skogen. När marken är täckt av snö tiofaldigas styrkan av blixtljusen på vingarna. Blixtljusen från vingarna är så starka att det inte hjälper att dra ner rullgardinen. Jag plågas av skuggorna som vandrar genom rummet varannan sekund. Flimrandet tar aldrig slut. Ibland är det vindstilla och jag minns hur det brukade vara. Då börjar jag nästan gråta. Jag har ett förslag. Okej. Ärkebiskopen ska bo där i en månad. Han får inte lämna gården och huset. Han Nej. ska bo där i en månad. Ja. Och sen ska han beskriva om han tycker att det är bra uppoffring eller om det är en för jävla dålig uppoffring. Vilket folk. Ja. I Guds tecken då, eller? Ja. Eller var det mammon? Ja, det var nog mammon skulle jag tro. Jag tror mammon har sagt upp sig här också. Ja. Soros har slutat betala. Förmodligen. Lägger ner verksamheten. Ja, det kan ju vara så. Får inte betalt längre. Eller något åt det hållet. Den österrikiska klimataktivistgruppen Letze, sista generationen. Ja, vad skönt. Ja, då var de färdiglimmade. Det var det sista. Ja, jag tror om vi åker ut för att jämföra 2024 års medalj med 1908 års medalj. Båda är guld. Ja. Men den ena är 1% och den andra är 100% guld. Så kan det nog vara. De tjänar så mycket pengar idag så att de behöver inte ha en guldmedalj. Nej. Nej. Och den här stackars människan från Australien. Jag vet ju synd om henne. Det här är nog bland det mest bedrövliga jag har sett. Ja, men det är jättesynd om. För Ja. hon har faktiskt blivit väldigt, väldigt mobbad. Jaha. Ja, och det har faktiskt varit väldigt sexistiskt att gå på henne bara för att hon är kvinna. Jaha. Ja. Okej. Då är hon anklagad för att hon har manipulerat kvalet för att kunna få åka till... Fast det tror jag. För var hon det bästa de hade? Nej, det här var det inte. Det kommer lite annat. Det var det inte. Men hon ville i varje fall åka på semester. Gratis. Ja, det är Frankrike med sin man som då tränar alltihopa, hur det nu var. Ja, men där ser man ju henne på bilden som är inklippt där. Ja, den hoppar kanin. Alltså jag har inte kunnat gjort ett sämre. Hoppa hare. Ska vi titta på hennes, vad heter det då? Ja, motståndare. Motståndare i australiska kvalet. Ja. Hon var ju rätt duktig faktiskt. Ja, absolut. Det kunde inte jag göra som hon Nej, kunde. inte jag det. heller. Eller om jag hade försökt så hade jag dött. Ja. Det är fler som har mobbade, så är det. Jaha. Ja. Hen som vann boxningen där också blev mobbad av Elon Musk och J.K. Rowling. De har cyberbullat honom. Ja. Henne. Det. Ja.
Jag tycker de här är bra. Alltså, olympiska kommittén eller vad han är med i, den här mannen. Det är nog en man. Han säger att man kan inte säga vad som är man och en kvinna längre. Men du, då skulle jag vilja säga så här. När de gör utgrävningar, Ja, då kan de säga. då kan de säga att den här människan för 5000 år sedan, det var en kvinna eller en man. Ja. Men plötsligt, borta! Ja. Och det kan de inte säga här heller. Även i en lite lättare klass, 57 kilo, då var det en Lin Yu Ting som vann. Det är den personen här till vänster. Inken tinken, ta mig fan. Och den till höger var ju den här personen som nu har varit så omtalad. Bara så ni vet. Men du vet att den här världsboxningsorganisationen, den vicepresidenten där, han går faktiskt ut och säger den här personen som har blivit så mobbad att det faktiskt är en man. Ja, men det är en man. Det syns att det är en man. Han säger det, vet du. Gode tid. Ja. Ja. Man kan tappa huvudet för mindre. Ja, det kan man lugnt göra. Och det gjorde de både i öppningsceremonin och i slutceremonin, så tappade de huvudet. Åker vi ut nu? Nej, det är stillbild. Jag tror vi får ha det. Ja, okej. Ja, nu får vi ta det. Ja, det är ta det. Ja, där hade de ju då... Ja, det går inte att säga det, att det faktiskt är det 33:e olympiska spelet. 33 är ju väldigt intressant tal då. För vissa. Och då släppte de ner Lucifer. Då hade han benet böjt. När han släpptes ner där. Ja. Som The Hanged Man, som vi känner igen. Det har något samband. Jag har inte en aning om det är bara en tillfällighet. Mycket man inte vet. Det är mycket man inte vill veta, om man ska vara riktigt ärlig. Ja, vad ska vi där då? Ja, Babels torn sträcker sig upp. Och en massa små grå. Kan det vara så? Jag vet inte. Nej. Alex Jon... Men här ser han ju ut som en myra. Han ser ut som en... Ja, det gör han faktiskt. Ja. Ganska omänsklig ser han ut. Ja. Eller hon, eller den. Vad det nu är för någonting. Alex Jon undrar i varje fall om det är en portal för att släppa in interdimensionella små grå där. Från CERN. Genom CERN Collider, ja. Ja. Ja, varför inte? Det verkar ju inte vara mer osund tanke. Nej. Än något annat. Nej, de kryllar de där små grå. Överallt kryllar de. Och det har ju varit väldigt populärt det där med portaler ett tag. Den här portalen som var mellan... Var det ja, men det gick ju inte. De visar ju rumpan och allt möjligt i den där. Ja, så fick ta bort den. Ja, herre. Jag vet inte vad de håller på med. Katy Perry, hon hade någonting med portal på något omslag här också. Ja. Imorgon öppnar sig portalen. Vad ska man tro? Eminem på något omslag också med någon portal. Nej, CERN kommer inte att öppna någon portal under 8 april solförmörkelsen. Nej, det var ju det är omöjligt, säger fact-checkers. Och då börjar man dra öronen åt sig. Säger de att det är omöjligt, då ligger det något dit. This collider and these beings that they're in communication with. So we're talking about the premier scientists on planet Earth right now who are actively engaged, according to their own words, communicating with something with a personality, in their own words, from another dimension. And that's the purpose of the collider. I mean, people need to understand, this is not science fiction, this is fact. Det har ju varit mycket såna rubriker om att de har haft Harvards vetenskapsman säger att de har haft kontakt med olika aliens och de kanske bor här hos oss också. Vi kanske är aliens. Ja, det kanske vi också är, det är vi förmodligen. Nej, men de värmer ju upp oss lite nu. Kanske så bor de här ja, förklädda till människor. Kan så vara. Det har vi ingen aning om. Nej, det vet vi inte. Och så hade Alistair Crowley som hade en liten grå sån där identitet. Nej, det heter entitet. Varelse. Något. Som han pratade med en hel del och fick en massa information av. Ja, så det var hållit på ett tag kan man kunna säga.
olika moln eller formationer eller vad säger man? Häftigt. Skojar du? Ja. Vilket skådespel. Ja, nu kommer vi till en ny skådespelare, eller en annan skådespelare. Den här pojken, han var ju inte så liten nu då, men han som stack ner de där flickorna i England. Han var med i Dr. Who-avsnitt. Jaha. Ja. Och han var också knuten till en organisation som hette Children in Need. Men det låter ju jättefint. Ja, visst gör det. Ja. Och så tittar vi på deras logga då som är till höger här. Med lilla nallebjörnen och formen triangeln, skafen över ögat. Och så jämför vi den med den vänstra bilden som där det står MI5 UK Intelligence. Jag tycker att det är en slående likhet. Något har vi ju lärt oss, och det är att slumpen den finns nästan Nej, inte. det gör den inte. Och så får man väl säga, vad har den där pojken varit utsatt för? Vad har det som har fått honom att göra det han gjorde? Då kan vi väl nästan börja prata om den där monarkfjärilen igen. Ja. MK Ultra. Ja, fy fan. Den här inringade mannen där. Håll ögonen i filmen, han dyker upp. Och han kommunicerar helt klart med polisen som är till vänster längst ner i bild här. I en hatt. Ja, han börjar rycka i örat här alldeles strax. Ja. Där ja. Och får svaret där. Så vi kan väl ana. Ja, det kan vi absolut göra. Och de här männen då? Vilka är de anlitade av? Och vem har de fått betalt då? Och hur mycket har de fått betalt? Och vad är målsättningen? Ja. Det får vi se där. Den här kvinnan. Den här kvinnan pratar om en person som hade fått väldigt bra betalt för att ta in flyktingar. Men. Jo, hon har fått jättebra betalt. Och då har de fått en koffert in i sin bostad. Hon hade typ bread and breakfast eller något sånt där, den där kvinnan. Och då hade de fått in en koffert och så fick det får du inte röra. Den kommer jag hämta den någon vecka. Men de kommer aldrig att hämta den, eller de kommer inte att hämta den på flera veckor. Så det är så vart de nyfiken så hon kollade i den. Och då var den full av vapen. Oh shit ja. Så man kan undra. Ja. Snart slutar man undra. Ja, det gör man förmodligen. You've been targeting our mosques. Now we're going to target your church. Of course we ain't going to target your church. We're not like that. That's exactly what you want. That's exactly the kind of response that you're looking for. You're trying to push the Muslim community. You're trying to agitate us. And we're not going to give it you. This church has been here for as long as the Muslim community in Stoke has been here. We've never targeted churches and we've always shown respect for places of worship. So then why is it that you're targeting our mosques? Why is it that you're targeting our Muslim women and our Muslim community? It's because your Zionist backers, they've got a certain agenda that they're trying to push. Oh, British people, wake up. Understand, the establishment are using Tommy Robinson as a little pawn to try and cause a division between the Muslim community and the rest of society. And we're not going to buy it. Message to the British people, do your own research. We're not bad people. You want to save your children, we want our children to be safe as well. You want to live a good standard of life, we want to live a good standard of life as well. And a message to the Muslim community, do not get sucked up and do not get used and taken advantage of by reacting in a way that the media and the politicians want you to react. Stay safe, defend your mosques, and do not cross the boundaries that Islam has written for you. Han nämner Tommy Robinson där. Ja, det är ju ingen jag känner igen. Nej, jag har väl följt honom lite grann på Telegram ett tag. Och sen bara kände jag, nej den här mannen, han är bara för mycket. Han kändes inte okej. Det visade sig väl att inte vara heller. Nej, han var inte riktigt okej. Han är väl en stor anledning till att det har blivit så mycket upplopp. Han har väl liksom försökt att få igång det här vad jag förstår. Och så visar det sig att han heter egentligen inte alls Tommy Robinson. Han heter Stephen Christopher Jackson Lennon och en Mossad-agent. Oops. Ja, jobbar alltså för Israel, Mossad. Och vill ha de här konflikterna. Jävla skitstövlar. Ja, och när det drog ihop sig och blev riktigt jäkligt åkte han till Cypern på semester. Ja, vad fint. Ja. Och så har vi den här fina Keir Starmer som de har fått för sina synder i England. Ja, de måste ha syndat väldigt mycket. Han är väl uppe på samma nivå som Tommy Robinson.
En stor jävla skithög kan man säga lugnt säga. Vi lyssnar lite. Ja. The Cobra meeting was to coordinate our response to the disorder. And I made it very clear on a number of occasions that those involved will feel the full force of the law. So we coordinated, we went through some of the numbers. Over 400 people now have been arrested. 100 have been charged, some in relation to online activity, and a number of them are already in court. And I'm now expecting substantive sentencing before the end of this week. That should send a very powerful message to anybody involved, either directly or online, that you are likely to be dealt with within a week, and that nobody should be involving themselves in this disorder. Ja, även om det är konstigt i Sverige så är jag glad att jag inte är i England. Och det stämmer verkligen det här de pratar om. Problem, reaktion, lösning. Först slänger vi in en massa immigranter. Och då kommer folket att börja klaga. Och då jagar vi på dem. Ja, det gör vi. Och då blir det en massa bråk emellan dem. Ja, och det har vi orsakat. Ja. Ja. Och sen så sätter vi in en massa övervakning och arresteringar och såna här saker. Så då har vi total kontroll sen. Problem, reaktion, lösning. Ja. Äckligt. Hade de ett knivdåd till i England? Det första var ett skott kanske. Det var knivdåd också. Nej, det var knivdåd också. Ja, knivdåd också. En flicka och hennes mamma som det blev knivstuckna på en gata i Leicester Square, säger de. Då var det en man då som var från Rumänien som hade knivhuggit de här personerna, säger de. Och det här är bara skitkonstigt. Och längst ner på den här bilden så står det att de här inga konspirationsteoretikerna tror inte att det här är sant. Och det här ska jag säga, det tänkte jag är nog en sån, för det tänkte jag innan jag hade läst det här också. Och vi ska lyssna på den person som de då säger har räddat de här från att dö. Det är en Abdullah som jobbade på en tesalong precis där det här hände. Vi tar och lyssnar lite på honom och ska se hur han låter. Ja, jag reagerar. Hold the hand in which he wasn't having a knife, and they just put him down on the floor and just hold him and kick the knife away from him. And then a couple of more people joined as well, and we just hold him until the police came. It took like maybe 3 to 4 minutes. Police arrived, and they just took him to the custody. And the child, just like all my colleagues, they gave him first aid, and in the minute police came as well, and they just gave the first aid. Vad tycker du? Tycker du att han låter äkta? Nej, jag tror det är väldigt mycket jag tror inte äkta. Det är väldigt mycket jag tror är false flag. Det är ju nästan så du blir arg på mig. För jag tror vi är lurade på så jävla mycket. Nej, det här är inte äkta. Det är false flag, jag är helt säker. Hela minspel, det är så, antingen så är det CGI som du säger, eller också är det inlärt. Ja, det spelar ingen roll, hela situationen är falsk. Jag är helt övertygad. Och på Irland är det inget bättre. Nej, det är det inte. Eller kanske på sätt och vis. Nej då. Men... det börjar bli sent nu. Ja, det var varför förbjudet att titta på protester på Irland. Ja, man kan ju undra varför. I like to say, you know what? All this pretense about, we have to respond to them when they call our names. Those people down there, they're the biggest racists I've ever heard of in my life. Do you know why? Because they're all happy to say China belongs to the Chinese, Pakistan belongs to Pakistanis, Palestine belongs to Palestinians. But once you say Ireland belongs to the Irish, they start bawling and shouting like mad things, right? So we'll say clearly, loud, every day, Ireland belongs to the Irish! Who does Ireland belong to? Irish! Ireland belongs to the Irish! Who does Ireland belong to? Good man, I can see you're in fine fettle. Men han kändes väl lite vaken? Ja, lite medveten. Ja. Jag hintade om att det var någonting som var bra på Irland, och det var det jag tänkte på. I varje fall att nu protestanter och katoliker på Irland, de har fått gemensam fiende nu i varje fall. Så nu har de åtminstone blivit sams. Ja. Alltid något. Ja, fast det är ju dit vi är tvungna att komma. Det är det
hela det här utbildningsprojektet går ut på. Att vi ska fatta att fienden är inte varann, utan det är de som försöker att styra över oss. Israel behind the quote-unquote far-right riots in the UK? No, the ADL says there's nothing to see here. We're all just conspiracy theorists. Quote, it is predictable but still problematic to see Israel scapegoated as the cause of the riots raging across the United Kingdom involving far-right elements. This is happening all across social media. These claims have no basis and contribute to the increasing anxiety among Jews in the country, a segment of the British society already alienated by enormous spikes in anti-Semitic incidents. First off, saying that as Muslims are getting beat up in the streets is wild. And second, is there really no basis? According to reporting, the group responsible for organizing last week's riots in the UK is a group called the EDL, or the English Defence League. And the de facto leader of the EDL is a guy named Tommy Robinson. Now here's where things get interesting. The Times of Israel has reported that pro-Israel groups have been boosting far-right anti-Muslim extremists in the UK. One particular group that they cited is a think tank called Middle East Forum. And the Middle East Forum just happens to have an initiative called the Israel Victory Project, which is an initiative to steer US policy towards backing an Israel victory over the Palestinians. Another group they cite is the Gatestone Institute, an Israel-focused think tank. It has also been reported that a pro-Israel multimillionaire named Robert Shillman was funding Robinson's 5-figure salary from 2017 under the cover of a fellowship of a Canadian media group, and Shillman happens to sit on the board of the Friends of the Israeli Defense Forces. Probably just coincidence. The Standard had also reported that Tommy Robinson had been invited to Israel on sponsored trips to visit various illegal settlements there. Here he is, pictured holding a rifle, standing on an Israeli army tank in the Israeli-occupied territory called the Golan Heights. Israeli newspaper Haaretz has also reported the ties between Israel and the English Defence League, suggesting that the collaboration is due to a struggle against a common foe, Islam. So yeah, I have no idea. I don't know how anybody can come to the conclusion that Israel was somehow involved in this whole thing. So I just want to state for the record, pogroms, which means an organized massacre against a particular ethnic group, are definitely not taking place in Britain. The riots definitely have nothing to do with Israel trying to send a message to the British people, especially minorities, about not protesting genocide. Definitely nothing to do with that. And definitely nothing to do with sending a message to the British government for withdrawing its legal challenge to the ICC. So... ששמע חדשות, שמע שמוחמד זה השם הכי נפוץ באנגליה, נכון? אז אנחנו רוצים שזה יהיה השם הכי נפוץ באנגליה, ושיהיה המון מוחמד באנגליה, בשוודיה, בצרפת, לא פה, זה מה שאנחנו רוצים. Ja, gisses, nu har vi problem. Vad fan ska vi lägga på? Ja, det är faktiskt väldigt svårt. Ja, det är jättesvårt. Alltså att det är väldigt mycket false flag, det är det. Och jag skulle ju egentligen helst vilja veta hur mycket lur är det? Om vi tittar på 10 inslag på tvn eller på nätet eller på radion eller ja, vart som helst. Vad mycket är sant, vad mycket är falskt? Men jag vet inte hur man ska formulera det så det blir bra. Jag heller. Så vad vart det då? Jag vet inte vad det vart. Det blir inte betalt. Vad har universum att berätta om den här så kallade intervjun mellan Musk och Trump? Skulle det kunna vara något? Det var intressant. Jag har inte sett den så jag vet ju ingenting om Ja, det är inget att se men det är mycket att lyssna på. Det är över 2 timmar. Ja, då är det den frågan vi har, kära universum. Vad finns det att berätta om den så kallade intervjun? Jag tyckte det var pojkar som mest berömde varann. Ja, pojkar och känslor och lur. Och sen berömde de. Ja. Jag ska bara se vart jag ska hamna. Och mycket pengar av dem. Mycket pengar av dem. De ritar dem själva. 6 i mynt. Döden. 4 i mynt. Vad långt ner jag kom. Upp med alla dekorationer. Så. Pilituttan, nej och få. 3 i stav. Och temperance. Här har vi den där inga då. Riddare i bägare. Som är lite opålitlig, känslosam, lite opålitlig.
Ja, inte så mycket att hänga i julgranen. Det är inget att lita på. Det är inget att lita på. Nej, det är inget att lita på. Nej. Och min känsla är väl att det var väl kanske inte äkta vara. Det var nog äkta AI. Det var min känsla. Men lite lur. Men jag tror att det var för att trygga för familjen. För att trygga för barn och gamla och alla däremellan. För det var väldigt milda tongångar. Det var verkligen det. Delat ut lite grann så där lite korn här och ett litet korn där. Och det de står för är ju faktiskt på gott eller ont. På gott hoppas jag. En förändring. En sakta förändring. Ja. De hoppas de håller i. Ja. De vill inte släppa taget. Nej. Det vill de nog inte. De vill inte släppa taget om sina förmögenheter i varje fall. Tror jag inte de vill. Tacka fan för det. Inte någon av dem. Nej, det är väl ingen som vill. Nej. Vill du? Jag har ingen. Det har du väl? Du sitter ju på en förmögenhet. Ja. Det sa min chef till men jag försökte löneförhandla en gång. Och den ville väl inte lämna ifrån dig? Nej. Jag tror ju ändå någonstans att den här var avsedd för att vi står här, vi är på väg ditåt och inom sinom tid. När tiden stämmer, så kommer det att hända grejer. Och de pratar ju verkligen så här milda ordalag om precis allting. De kallar ingenting vid dess rätta namn om du frågar mig. Okej, jag vet ju inte eftersom jag inte lyssnar på det. Nej, men jag berättar för dig hur jag upplever. Ja, det är lite svårt. Men min upplevelse. Men de la en grund kanske. För vad som komma skall. Kanske. En tröghetsfaktor som det visslar om. Och de hade gott sällskap där också då tydligen. Kanske var nu har inte jag som sagt hört det, men att eftersom de inte var så tydliga direkt, utan det var lite, de pratade lite grann och det var lite lugnt och försiktigt som du säger, att man kanske ville få folk att tänka lite själva. Ja, det should be first. Ja. En liten, han går ju in och tänker själv. Ja, precis. Ja. Jag tror det är en fördel att inte ha hört den. Ja, kanske det. Jo, men så kan det absolut vara. Och att det liksom, det är ingenting som kommer att blixtra i just vad det här handlade om egentligen. Nej. Utan det kommer vi att få längre fram. Men du, det börjar bli mycket mynt. Ja. Okej. Det här hade att göra med våra pengar, vårat betalningssystem på något vis. Det är det jag säger, jag är ingen Q-forskare så de fick säkert ut en massa mer än vad jag fick ut av det här. Men på något sätt så är det här en grund, den här diskussionen, det här mötet på 2 timmar drygt där. Ja, det är mycket, en förberedelse för ekonomin på något vis. Mycket, man säger. Det handlar ju om stabilitet och tröghet i största allmänhet. Ja, jag är hårdvara. Ja, hårdvara. Ja. Något du kan ta på. Ja. De pratar väl Bitcoin bägge två också. Inte det kanske de inte gjorde, men de är mycket för Bitcoin. Man kanske skulle lära sig någonting om det. Gå kursen. Nej, jag är inte tillräckligt intresserad av det heller. Ja, men vi skulle ha med oss någonting som har med våra tillhörigheter att göra då kanske. Kan man tolka det så? Kan ju vara att rusa inte i stad. Nej. För det kommer, ja, så kan det ju också vara. Jag får en känsla av att rusa inte i stad när det kommer att börja krascha, bankerna går ner, aktierna försvinner, bitcoins kanske inte kommer att vara värda någonting. Det är bara att sitta på förmögenheten och vänta. Synd om er pojkar. Sitt på förmögenheten och avvakta. Nej, men ha lite ro i kroppen. Is i magen och ro i kroppen. Ja. Och sen ett sista rådgivande kort till oss allihop just nu då. Okej, försök att se vad som faktiskt finns istället för bara det du blir matad med. Ja. Tänk själv. Det var nog det. Ja. Det var nog det. Hörrni, tusen tack för att ni är med oss och vi hoppas att vi får vara kvar på YouTube ett tag till. Håller på att säga, är vi inte där så får ni gå till Rumble, men det kan du ju inte veta för då finns ju inte det. Så det ja, men ja.
Man vet, vi har sagt det i alla fall. Då ligger det ute i universum. Sköt om er och ha en himla god fredag. Hej hej!